Herrgården Grindeslevs kloster i Danmark räknar sina anor från 1100-talet då de ursprungliga byggnaderna uppfördes av augustinermunkar. Klostret blev kunglig förläning efter reformationen och såldes 1581 till adelssläkten Lycke. I den bästa av världar hade Grindeslev gått till historien som en andlig fristad, omgiven av bördiga åkrar och fiskerika vatten. Men när den onde driver sitt spel är det svårt att stå emot. Och en som föll för honom var överste Valdemar Lycke. Valdemar Lycke kom hit 1638 efter en lysande militär karriär och började genast lägga under sig stora arealer jord. Snart var han mäkta impopulär bland sina grannar. Och en dag bestämde man sig för att sätta honom på plats. I en tvist om ett stycke mark föll domen så att Lycke skulle få så mycket jord från Ilbjerg, Roslev och Gebjerg socken som han kunde dika in medan prästen stod i predikstolen i Grindeslev klosterkyrka. Hela bygden skrattade gott åt domen. Om Lycke jobbade hårt och raskt med spaden skulle han kanske hinna dika in tillräckligt med mark för att rymma ett tass, sa man.
Efter den dagen viskades det i stugorna att Valdemar Lycke stod i förbund med djävulen. Året är 1657. Danmark ligger i krig med Sverige. Fästningen vid Frederiks Odde är belägrad av svenska trupper. Och Valdemar Lycke är en av cirka 1000 man som tågat upp söderifrån för att undsätta sina landsmän. Nådde ryktet om Lyckes mystiska osårbarhet den svenske fältprästen. Väl bevandrad som han var i svartkonst förstod han att den onde var inblandad och uppdrog åt smeden att gjuta 3 kulor av ärvt silver som han rövat från gårdarna i trakten. Thank you.
Det sägs att kulorna flög hem till Grindeslev och la sig i ett hörn i tjänstefolkets stuga. Och omöjligt lät sig flyttas för en Lyckes lik begravts i valvet under kyrkan. Men den som sluter förbund med djävulen kan inte räkna med att få vila i frid. Redan snart efter hans död började oroväckande iakttagelser göras på Grindeslevs kloster. Och folket på gården fruktade att deras gamla husbonde hade återvänt från de döda. När stallförmannen vaknade morgonen efter förstod han genast att det måste vara Valdemar Lycke som attackerat honom och stallknäkten. Galen av sorg och vrede beslöt stallförmannen att utkräva hämnd och begav sig till Lyckes gravkrypta. Men det kan vara farligt att störa gravfriden, i synnerhet om den döde stått i förbund med den onde. Välter man Lycke! Välter man Lycke! Thank you.
Efter den dagen var stallförmannen inte längre så lik. Det stod som en evig oro kring honom. Han tyckte stor olycka över både sig själv och andra. Han dog några år senare, ensam och utfattig. Kanske tyckte han i sitt elände att döden kom som en befriare. Men Valdemar Lycke glömmer aldrig en oförrätt. Ännu i vår tid tycks de tragiska händelserna på 1600-talet kasta sina skuggor över det gamla godset. Man sover aldrig särskilt lugnt på Grindeslevs kloster.
Så fortsätter historien om överste Valdemar Lycke, som ville vinna hela världen men blev den största av förlorare. Förlorare är också alla de som fick sina liv förödda av hans girighet. Och alla de boende här i trakten som sägs hemsökas av hans spöke. Men å andra sidan, utan Valdemar Lyckes nattliga ritter skulle kanske livet på den jylländska landsbygden bli lite väl idylliskt. Döm själva.